Hej, jag heter Lasse Forsut. Jag är vd för Manpower Group i Sverige. Ni som har varit med vet att vi gör en arbetsmarknadsbarometer. Och det som är unikt med den här är att den tittar framåt i nästkommande kvartal. Vad vi gör är att vi frågar nästan 800 arbetsgivare i Sverige om deras planer att anställa i det här fallet Q3. Det är inte bara vi i Sverige som gör den här, vi gör den här i 50 länder. Och vi har gjort den i snart 50 år, framförallt i USA. Många ekonomer, like Federal Reserve och andra, använder det här i sin prognosplanering. Så att den är viktig för oss. Jag hoppas att ni tycker den är bra och viktig. Och som sagt, omvärlden ser den här med stor tillförsikt. Och jobben i det här fallet, den här gången, finns framförallt i norra Sverige, Stockholm och Östra Götaland. Där har vi starkast jobbtillväxt. Och ser vi då vilka branscher de här jobben finns i, så är det faktiskt just nu så är det mest skjuts i finans, försäkring, konsultverksamheten, energi, hotell, restaurang, tillverkning och byggindustrin. Så att vi har en del områden där det här verkligen tar fart, och vi ser väl det också då i Sveriges ekonomi totalt sett. Då är det så att om vi tittar utanför Sverige så är det väl ingen högoddsare när jag säger att Indien och Taiwan är de som har högst och kraftigast jobbtillväxt. Men det är också glädjande för oss som exportnation att se att USA också har all time high sedan många år tillbaks. Ni som är mer nyfikna på den här undersökningen är hjärtligt välkomna att gå in på manpowergroup.se. Och självklart, ni som är nyfikna på var de praktiska jobben finns, gå gärna in på experience.se och manpower.se. Så tack för den här gången, och vi syns igen till nästa kvartal.